Den kanske är värd att kika på om den ska premiäras. Eller? Ja, ska vi köra? Jag känner att du har den eller? Ja, jag vet inte. Vi kanske måste träna på den. Hallå, vad fan står på? Det är dags att blicka nå. Vi ska dansa genom kvällen tills vi vaknar vid cellen. Vi skålar och skrattar, vi skyttar och tjattar. Och när radion donar, vi sjunger och vrålar. Raj, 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 raj. Raj, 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 raj. Raj, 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 raj. När radion donar. Nå hej, det är Kalle. Vi lyssnar på Tiger Strait. Vi plantar någon sträving. Man börjar se här kring. Vi dömter det. Ja fan du. Nu tappar jag ju mig här.